Starten i lopp 4, Hammars verkstadslopp, går om 5 minuter. Programmet. Dagens V5-omsättning 201 720 kronor. Att utdela 131 118. Antalet inlämnade system 4207. Efter att nummer 11 Regal Face vunnit V5-ans första avdelning finns det kvar 1890,67 system, vardera värda 69 kronor. Starten i lopp 4 går om 3 minuter. Vi kan ta tider övriga prisplacerade lopp 3. Det är nummer 11, Regal Face, på tiden 1.15,5. 2 av nummer 7. Ett. Två. Kör! Starten har gått i det fjärde loppet. V5-mans andra avdelning, invändigt ett Russell Costa Skjorta, galopp för nummer 3 Fatal Empire. Fram i andra spår nummer 7 Global Attention. Vi hade galopp i inledningen också för nummer 11 Musett av Djupmyra, som har tappat mark. Samtidigt som nummer 7 Global Attention, Fatal Empire, Kai Widell. Framme det bakom nummer 7 Global Attention, bakom ledandet Russell Costa Skjorta. Ut på första långsidan, först fram i andra spår nummer 10 Sydney Crosby, följde där bakom av nummer 5 My Golden Eye. 500 meters passering på en 21,0. Ett Russell Costa Skjorta som behåller täten, med nummer 10 Sydney Crosby på utsidan. Vi har där bakom i andra spår 5 My Golden Eye, ryggledare nummer 7 Global Attention, trea på innen 4 Indian Boytess. Där bakom i andra spår 8 United Brewline. Längre ner har vi nummer 6 Persos Merloni och Blazer Frontline. Där bakom också nummer 2 Cariola Di Soldi. På gång då via tredje nummer 5 My Golden Eye. Vi når 1000 meter på en 17,3. Upp på utsidan med varvet kvar nummer 5 My Golden Eye. Utvändigt om ledandet Russell Costa Skjorta. Andra ytter då för nummer 10 Sydney Crosby. Tredje ytter, det har nummer 8 United Brewline. I rygg på ledaren nummer 7 Global Attention, trea på innen 4 Indian Boytess. Där bakom 9 Blaze Frontline. Strax ut på den sista bort till långsidan. Vi har de här med dryga 600 meter till mål. Där framme nummer 1 Russell Costa Skjorta. Leder med nummer 8, medleder med nummer 5 My Golden Eye på utsidan, ryggledare nummer 7 Global Attention. 10 Sydney Crosby har vi där bakom, på gång efter sin inledande markförlust via spåren 11 Musett av Djupmyra, som är mycket gott gåendes här med 350 meter kvar. Nummer 11 Musett av Djupmyra kommer fram upp utvändigt om nummer 1 Russell Costa Skjorta. Prova gör också nummer 8 United Brewline. Nummer 1 Russell Costa Skjorta som leder. På utsidan finns nummer 11 Musett av Djupmyra. Fortfarande där framme nummer 1 Carl Russell Costa Skjorta. Mitt i banan även nummer 8 United Brewline, som är på väg att koppla greppet. Rea var nummer 11 Musett av Djupmyra. Segertiden 1.15,4. Prisutdelare här är Lars-Erik Teppen. Ja, det är perfekt. Då får vi lite foto här. Kliver vi fram. Jättefint.
Hammars verkstads lopp handlar det här om. Treåringslopp. Välkommen in, säger vi till Viktor som vinner med United Broline. Grattis i segern, Viktor. Ja, tack ska du ha. Ja, vad kände du under, eller vad ska vi börja i andra änden? Vad kände du inför loppet idag? Nej, men jag vet att han satt fast sist och innan det har han hoppat två gånger, så att det är en fin häst som har haft en del, ja, att han ligger på lite för mycket, va? Men idag var han jättefin och jag vet att han var fin förra gången, så att han börjar mogna mer mentalt och då, ja, då fungerar han ju bättre i loppen också. Upplevde du loppet här då när Wäjersten kom farande där efter sin markförlust med Musett av Djupmyra? Du satt och möster där du satt ändå. Ja, jag satt ju bra till och jag tyckte inte det kom någon bakifrån heller, va? Men sen kom ju Daniel som en projektil, va? Och svepte dem. Men det kändes ändå liksom bra att jag kunde sitta lite längre, för jag vet att han går väldigt bra till slut. Så att, det var skoj. Tror ni kom hem på en låg 15-tid? Resursmässigt då, om man kommer till rätta med det här, vad tror du? Ja, han har mycket fart i sig, men som sagt, det kräver att han hushåller med kraften och såna här saker. Men, och det gjorde han idag och då är han så här bra. Härligt. Kul att ta lite seger också på gamla hemmaplan, får vi säga. Ja, jättekul att åka hit till Rättvik. Det är ju, ja, det är ju som hemma för mig. Bra, grattis. Tack. Säger vi till Viktor alltså, som vinner Hammars verkstadslopp och gör det med Svante Båts United Broline. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. But that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations.